Över plankan. Ska vi vänta nu eller ska vi liksom? Vänta, ja. Flytta åt sidan där tjockisar, kom i mitten. Det där måste jag se. Jag kommer gå sönder när jag ska. Vad ska du bara göra som Alice? Va? Liksom lägg sig på den och sen så. Bra Alice! Yes! Josef är kortare så han klarar, kom igen. Vänta, vänta, vänta där! Vänta, vila lite! Kryp under efter fem försök. Fem försök, då krypar man under. Jag skickade dem mot väggen, men jag tror att de sprang för mycket. Herregud, de små klarar ju det. Kom igen, fem försök. Man behöver inte springa 100 meter att hoppa över plankan, tjejer. Titta! Titta! Ta-da! Håll armar i och sen hoppa på. Kämpa! Bra.